Vad har vi framför oss då? Ja, vi ska prata om Anna. Du säger välkommen hit till Anna Wallström som är djurvårdare på Skansen Akvariet. Du har med dig lite små reptiler, ja. Kan man säga så? Det är hela familjen reptiler här. Hela familjen. Nästan. Nej, vi saknar en krokodil faktiskt. Aha. Men det tyvärr är vi glada för att du inte har med dig. Det är inte jag. Jag hade jättegärna velat haft en liten krokodilunge med mig. Men det finns inga sådana på Skansen Akvariet än, utan de kommer först i vår. Mm. Lite senare i vår, förhoppningsvis. Vi får se. Det här är ju... Kanske lämpliga husdjur? Det här är kanske lämpliga husdjur. Ja. Varför säger vi kanske? För att det behövs massa kunskap för att kunna ta hand om dem. Och det är många som tror att en orm ligger bara still, så den kan man ha. Och man behöver inte gå ut och gå med den. Man behöver inte göra så mycket med den. Men det händer så mycket i de här djurens liv som man måste veta innan man skaffar ett djur. Mm. Viktigt med kunskap innan. Ska man gå ut och gå med en hund? Eller med en orm? Med en orm behöver man inte gå ut och gå. Däremot så tycker den om att vara utomhus. Så man, när det är varmt ute får man gärna gå ut och sola den lite. Gärna på sig själv så att den inte smiter iväg. För den kan få för sig att klättra långt. Och den här snoddas, det är en boaorm, va? Mm, det är en boaorm. Väldigt snäll. Det här är världens snällaste boaorm. Den bor ju i våran klapp- och kramhörna. Mm. Där barn klappar den varje dag. Vi har, här är en hemlighet, men vi har flera snoddas. Mm. Så att vi byter ut dem. Men alla de här, annars verkar vara ett jobbigt de har jobbat på Skansen Akvariet i massa år och är superduktiga på att bli hanterade av diverse barn, vuxna och jätterädda människor också. Mm. De är hur snälla som helst. Du får gärna prova att hålla i den. Det håller jag. Vad härligt. Jag tror jag har hållit 10 snoddas genom åren. Det är nog mycket möjligt. Ja. Men du, och det här är den här är bra att ha hemma. Den där är ganska bra hemma. För det man ska tänka på när man köper reptiler framförallt är att de växer. Mm. Det låter som ett skämt. En hund är så stor och sen blir den så stor. Men den här blir 4 meter. Kan bli 4 meter. Den här kan vi prata om senare. Men skäggagamen, den kommer inte bli så jättemycket större utan en bit större bara. Mm. Och så kan man köpa små vattensköldpaddor som är stora som en 5 när man köper dem. Och de blir upp till 40 centimeter arga och ganska knepiga att ta hand om. Mm. Och de byter behov också. Så när de är små så vill de ha en typ av föda. De här som vill ha insekter, väldigt mycket insekter när de är små. Och när de blir stora vill de ha sallad. Så det är ganska lätt när den här växer. Men när den där växer, då kanske du måste få tag på stora råttor. Och vad får du tag på det? Den är ganska tung redan nu, snoddas. Så man behöver vara lite förberedd på vad som ska hända i framtiden. En annan aspekt är också att framtiden kan vara lång. Den kan vara väldigt lång. Hur kan du leva i... Hur gammal kan en boorm bli? Ja, 30-40 år kan den nog bli i alla fall. Då har man ansvar för den här ligger på 15 år, den åldern på den. Mm. Ja, det är ett ansvar. Kan lägga tillbaka snoddas här lite fint. Mm. Han har tagit ett härligt grepp här om min armbåge. Så. Ja. Så ja. Tack för... Oj, förlåt. Så. Men det är mycket man ska tänka på. Man kanske inte bara ska skaffa en reptil utan att verkligen läsa på. Man ska inte skaffa på något djur utan att läsa på och tänka, vad gör jag om 10 år? Hur ofta får Skansen tillbaks djur där med folk så hoppsan, nu blev det här en stor grej, jag hade inte räknat med det. Det händer inte så ofta när det gäller ödlor, eftersom de inte blir så gamla på samma sätt och så stora. Och där är man oftast mer beredd. Ormar är nog, där vet man också att de kommer växa och är rätt beredd på det, de flesta ägarna. Så det brukar vi inte få. Men det här, nu får någon hjälpa mig. Jag ska försöka hålla lilla Sven här. Va? Sven, ja. Det är Sven så. Och Snoddas. Och så har vi lilla Selma här då, som också är en reptil, en vattensköldpadda. Mm. Det som händer är att man... Oj, han verkar inte gilla mitt grepp. När vattensköldpadden har blivit för stor... Nej, jag vet inte, omhåll lite. Förlåt, Sven, jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Du fick ju hålla den. Eller, han verkar väldigt missnöjd. Ja, det var väl lite nytt och konstigt det där. Förlåt. Så där. Så har du ett bra grepp där. Så. Och sen har du ett bra grepp så där runt svansen. Så. Tack Anna. Kolla, nu har varit en helt trygg och lugn. Ja, jag märkte på en gång att det här gillar han inte. Blir all värme runt honom. Det är jättemysigt också. Snodda sig på väg härifrån. Jag tar honom så. Mm. Så inte han rymmer. Vi pratade om vattensköldpadda. Mm. Det är så roligt med djur. Det händer saker hela tiden. Vi får in massa rödörade vattensköldpaddor till Skansen Akvariet på höstarna. Som hittas i naturen. Och det är riktigt tråkigt att se. Då kommer de in som hamburgare. De är helt mjuka i skalet.
Och de kan inte äta längre och de har svårt att andas. Och eftersom de inte klarar den svenska naturen och inte riktigt vet vad de ska äta, så får de i sig fel mat. Och det blir fel mineraler och vitaminer i kroppen. Och då blir det en lång plågsam död för dem. Det är inget annat än djurplågeri, så får man verkligen inte göra. Du Anna, tack. Vi summerar det här som att om ni skaffar reptil, läs på innan så ni vet vad som väntar. Massor. Läs på massor. Du ska få tillbaka Sven här. Ja, tack snälla Anna. Tackar.